Förändring. För oss på Vårdförbundet är förändring vardag. Vi är faktiskt något av experter på det. Vår erfarenhet att laga efter läge, vara snabbtänkta och flexibla är något vi har behövt genom alla år. Från början handlade det mesta om professionen, om våra yrken och de vi finns till för. Att vara barnmorska eller biomedicinsk analytiker, röntgensjuksköterska eller sjuksköterska. Med tiden blev det tydligt att vi behövde förbättra våra villkor och våra löner. Då bildade vi Vårdförbundet, vårt egna fackförbund. Nästan alla medlemmar var anställda i landstingen och vi byggde det lokala facket med en avdelning för varje landsting. På 90-talet så förändras vården. Mycket blir kommunalt via ädelreformen och det går en privatiseringsvåg över Sveriges sjukvård. Plötsligt finns det vårdarbetsgivare i alla sektorer och vi kan ofta välja. Vill vi jobba privat eller kommunalt, regionalt eller kanske statligt? Därför förtydligade vi då avdelningarnas uppdrag att omfatta alla medlemmar i regionen. 2005 startar vi ett långsiktigt arbete för att förstärka Vårdförbundet som ett förbund. Med en vision, en agenda. Samtidigt blir det allt tydligare att Vårdförbundets organisation fortfarande speglar en tid när nästan alla medlemmar var anställda av landstingen. Idag finns 30% av medlemmarna i de andra sektorerna. Det startade en diskussion om hur vi på bästa sätt formar förbundet för framtiden. Vi vet att Vårdförbundet behöver vara starkare och smartare än någonsin tidigare. Därför gav förra kongressen oss i uppdrag att pröva nya sätt att organisera oss. Förutsättningarna för vårt arbete förändras hela tiden. Och då behöver Vårdförbundet också förändras. Och det gör vi. För att vara relevanta, nu och i framtiden.